Protesterna som pågått under månader mot den nytillträdde brasilianske presidenten Lula da Silva eskalerar. Under söndagen stormade tusentals demonstranter Brasiliens kongress, presidentpalats och landets högsta domstol. Anstormningen utgjordes av anhängare till den tidigare presidenten Jair Bolsonaro. För knappt en vecka sedan installerades Lula da Silva, något som den tidigare presidenten Bolsonaro inte erkänt. Lik sina anhängare ifrågasätter den före detta presidenten trovärdigheten i Brasiliens elektroniska röstningssystem. Internationella valövervakare från flera organisationer, däribland Sverigebaserade International ID, har däremot i sina rapporter konstaterat att röstningssystemet varit säkert. Demonstranterna bakom rörelsen har arrangerat långa protester där hundratusentals deltagare samlats under övertygelsen att Lula da Silva är korrupt och kriminell samt att militären borde ingripa enligt konstitutionens regler i händelse av olagligt val. Anstormningen under gårdagen pågick under ungefär 4 timmar innan 150 personer greps och Lula da Silva har i ett utspel på sociala medier kallat demonstranterna för fanatiker och fascister. Han säger bland annat att alla som deltar i stormningen kommer att hittas och straffas. Vi ska ta reda på deras finansiärer. Det kommer att straffas med lagens fulla kraft. Presidenten riktar även skarp kritik mot polisen som påstås ha underlättat anstormningen genom att inte bjuda på tillräckligt hårt motstånd. Bilder sprids på poliser som ska ha poserat och tagit bilder på varandra medan demonstranter stormar byggnaden i bakgrunden. Lula har sagt att poliserna kommer att straffas och att kallar agerandet för inkompetens, illvilja eller ondska. Den före detta presidenten Bolsonaro har också uttalat sig offentligt efter händelserna på sin Twitter där han bland annat skriver: "Fredliga demonstrationer inom lagens ramar är en del av demokratin. De skövlingar och invasioner av offentliga byggnader som skedde idag, liksom det som utfördes av vänstern 2013 och 2017, undslipper dock den regeln."